Den avgörande skillnaden mellan människor, det är hur vi fattar beslut. Framgångsrika människor har vanan att fatta beslut snabbt och stå kvar vid dem. Medan förlorare fattar beslut långsamt och förändrar dem ofta. Det var vad den unga journalisten Napoleon Hill kom fram till genom att tillbringa 20 år av sitt liv för att ta reda på den avgörande skillnaden för världens mest framgångsrika människor. Om du är bra på att fatta beslut så kommer det kännas som att ditt liv har en riktning. Som att du rör dig framåt. Om du är dålig på att fatta beslut så kommer det kännas som att du står och stampar. Som att livet händer dig. Som att du saknar kontroll. När vi växer upp i Sverige så blir vi bombarderade av att det är vår uppväxt som kommer att avgöra vår framtid. Vilka föräldrar vi har, var vi kommer ifrån, vilka betyg vi fått och om vi blev mobbade i skolan. Och även om det självklart har en betydelse så är det aldrig avgörande för vad du kan göra i framtiden. Det är dina beslut som har tagit dig dit du är idag. Och det är dina beslut som kommer forma din framtid. En ung kvinna får cancer i magen. Och det är förjävligt. Men hon är inte ensam. Men hon är en av få som fattar beslutet att använda sin cancer för att göra en skillnad. Och idag så har vi organisationen Ung Cancer. En man i rampljuset. Med tiotusentals supportrar på läktarna. Utifrån lever han drömmen. Inombords håller han på att gå sönder. Under ett par år rasar allt. Men istället för att låta skammen ta livet av honom, så bestämmer han sig för att leva för sina barn och inspirera andra människor. Och idag har han skrivit 2 böcker och har hundratusentals läsare. En liten flicka från kusten. Hennes föräldrar kommer från krig. Hennes uppväxt är ett krig mot sig själv. Hat, mobbing, ångest. Hon är inte ensam. Men hon är en av få som bestämmer sig för att använda sin smärta för att förverkliga sina drömmar. Och idag har vi en av Sveriges mest kända programledare. Du kan, precis som jag, tänka tillbaka på ett beslut. Ett ögonblick som du vet att om du hade förändrat det, gjort det annorlunda, så hade allt varit annorlunda. Kanske sa du ja, kanske gick du fram, frågade, vågade, mötte motstånd men fortsatte. Kanske tvekar du, höll tillbaka, lät någon annan fatta beslutet åt dig, sa nej och ångrade dig. Men det var ditt beslut. Och oavsett om du föddes i Sveg, din farsa slog dig hela din uppväxt, du har blivit mobbad för dina framtänder i högstadiet, eller haft en osympatisk chef i 10 år nu, så är det dina beslut som formar ditt liv. Så jag vill ge dig 3 steg för att bli bättre på att fatta beslut. 1. Du måste sluta vara ett offer. Livet är inte lätt. Det är mycket nu. Det är alltid något nytt problem. Du vet hur det är. Jo, men ditt liv är inte speciellt. Alla har ett huvud fullt med ursäkter. Nya problem hela tiden. Det blir inte som vi har tänkt oss. Och vi är alla rädda för att misslyckas. Ändå finns det alltid människor som har haft det värre än du, som har gjort det ändå. Varför? Jo, för att de här människorna bestämde sig för att deras liv är viktigare än alla nej-sägare, trygghetsbubblor och dåliga ursäkter. 2. Du behöver inte veta exakt hur för att ta första steget. Det börjar med att du fattar beslutet och tar första steget. Det är först när du har gjort det som du ser vad du ska ta nästa. 3. Det ska vara obekvämt. Jag vet inte vem det är som har kommit på uttrycket "är det lätt så är det rätt". Men jag vet att de som lever efter har problem. Det är de obekväma besluten som gör att du växer som människa. Precis som med träning av muskler så är det motstånd som ger resultat. Gör det du vill. Fatta beslut snabbt. Och stå kvar vid dem. Och kom ihåg, det finns 3 typer av människor. De som får det hända, de som ser på när det händer och de som undrar vad som hände. Tack för din tid. Mitt namn är Johannes Hansen.